Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att många av er har velat se en face reveal på Twitch Erik. Och i dagens video så ska Erik få 10 stycken frågor. Lyckas han svara på de här 10 frågorna så kommer han göra en face reveal på KBAB-kanalen. Så att ja, jag tycker redan nu att ni ska tumma upp denna videon för den är fett bra. Subscribe på kanalen om ni inte har gjort det och kommentera något nice. Och såklart, använd gärna Create a Good Kebab i IT-shoppen. Men, vi hoppar in i videon. Ha det fett. Hej. Tjena Noob Erik. Tjenare. Jaha Noob Erik, så vi ska köra idag? Ja. Kul va? Jag vet inte vad vi ska göra så jag kan inte säga ifall det är kul eller inte. Vi ska göra en face reveal på Noob Erik. Det är sjukt. Ska vi det? Om du vill. Om jag vill. Även ifall du vill göra det i den här videon. Eller, ja, gör som du vill. Ska jag göra som jag vill? Nej, ja. Du får bestämma. Jag vill inte bestämma. Ja, men vad ska jag säga? Gör det inte. Är du redo för att hela världen ska ta emot dig, typ? Ja, hela världen lite överdrivet. Är du redo för att alla Sveriges P12-are ska ta emot dig? Ja, jag vet inte. Kanske det. Hoppas det. Alltså hade jag fått ändra om eller så här, vad jag har gjort så hade jag ju helst varit anonymous. Varför det? Nej, skojar. Jättekonstigt. Allihopa, nu har vi i alla fall bäst kommit överens här om vad vi ska göra. Erik vill ju tydligen göra en face reveal, eller Erik? Ja, det vill jag. Och det är inte påtvingat? Nej, absolut inte. Det är egen vilja. 100%. Och för att han ska få göra face reveal då på min kanal så måste han svara rätt på lite frågor. Så jag ska ställa 10 olika frågor och för varje fråga han svarar rätt på så kommer mer delar av bilden visas. Så 10 frågor totalt. Är du redo? Ja. Du får också säga pass. Hur många pass ska du få göra? Eller om du vill hoppa över en fråga. 3 pass. Låter bra. 3? 2 då. 2. Inte 1 är för lite. Okej, 3. 2 eller 3. Nej, men 3. 3 är okej. Okej, så första frågan är... Vad är 9 gånger 8? Men alltså, vänta lite nu. Vänta. Nej, ingen miniräknar. Du har 5 sekunder på dig. Annars får du säga pass. 1, 2... Nej, pass. Okej, pass. Okej, rätt svar är 72. Men jag ska lära er ett trick. Det här kan alla ta efter. Nians mattetabell är den lättaste tabellen man kan lära sig. För då kan man göra så här. Om man har 10 fingrar. Om man har nians mattetabell och säger typ 9 gånger 2. Då tar man ner finger nummer 2. Och då är det ju ett finger kvar där. Och då blir det ju 10. Och där är det ju 3. Och där är det 5. Då blir det 8. Så då blir det 18. Tar man då 9 gånger 5. Så tar man ner femte fingret. Då är det 4 där. Då blir det 40. Och så är det 5 där. Då är det 5, 45. Tar man 9 gånger 7 så tar man ner sjunde fingret och då blir det 50 plus den där det är 63. Och då 9 gånger 8, då blir det... Oh shit, jag får inte ner det fingret. Vi säger att det är så. Då blir det ju 7 kvar där och 2 där, 72. Det där tog ju längre än 5 sekunder. Men bra! Ja, det är folk här. Okej, så du har använt en pass av dina 10 då. Okej, det kommer en duo mot dig, men jag tror de är snälla. Hoppas en fan. Exakt på dig. Kommer en banan lite längre bak. Jag gissar på att de här är snälla då. Åh, gullig. Han är crack längst bak där. Snälla katten. Ah, fan med, jag trodde det var snäll. Men det är lugnt, okej, jag hittar en ny fråga. Nej, det är fler i rygg. Ja, ah, jag är stendöd. Men alltså jag blir skjuten från ett nytt lag. Kom igen nu Berg, vinner detta. Jag har 2 bild. Ja nu Berg, hoppa iväg. Jag kommer dö av ett skott. Kom igen nu Berg. Då kommer en bil här. När ska du rädda mig? Alltså fort jag vet fall. Kommer den på cross. Det är snälla kornet. Han verkar också vara snäll. Erik, du reviva mig din noob. Jag måste ställa mer frågor. Jag vet inte ifall den där var snäll där bredvid mig. Han kanske dödar mig. Han ser ganska snäll ut. Bruh. Alltså Kebbe. Alltså Erik, du är så jäkla noobie. Det är helt sjukt. Du ska inte lita på dem. Nej, du sa det där. Herregud, var du tvungen att gå och pussa på honom? Kan du inte bara dratta rakt i facet? Ja, men det var du som sa det där. Get baited, Erik. Jag har laddat upp nu med frågor i alla fall. Ja, jag får, har jag 3 pass eller har jag 2 eller? Du har... Ja, nu har du bara 2 kvar. Ja, men då är det bara 9 frågor kvar då. Ja, va? Nej. Just... Det är fortfarande 10 frågor kvar. Ja, men då måste jag ju fått, vad heter det? Då måste jag ha 3 pass ju. Ska jag landa här nere här då? Ja, fall du vill. Landa vart du vill, bara du inte dör. Så.
Då kommer frågor här. Så att du har gjort pass då på en fråga. Och då har du ju två passningar kvar. Men det är fortfarande 10 frågor du ska klara av. Okej. Så nästa fråga är så här. Vi börjar lätt, okej? Okay? Men det är kanske alltså, det är kanske lätt för dig men inte för mig. Det vet jag inte. Okej. Hur gammal är jag? Du är 29 och fyller 30. Det är fel. Eller? Vad, du måste vara 29. Nej, ska jag, är det rätt? Tänkte väl. Nice. Så en tiondel av bilden är nu synlig då. Oh my god, ingen på Twitch ser bilden och får vänta till YouTube. Det är lite kul. Okej, en av 10 frågor klarade. Ja. Okej, är du redo för nästa då? Ja. Fråga nummer 2 då. Ja. Vilka olika merches har jag? Alltså alla du, som jag har eller som du har. Som jag har. Jag har ju lite merch från dig. Så jag vet att du har rakt i face. Ja. Han har ett HP. Ja. Alltså men kan man detta säga man är en riktig K-believer. Vad hände? Så här, det är någon när så här, Isabel hoppar på någon. Ja. Vänta, vad har du fler? Eller, vänta, gulligt. Jag bränner upp skit. Nej, jag hade en stinkbow. Fan, nej. Vänta, har jag sagt alla eller finns det nej, du har massa kvar. Ja, vänta. Den här solstolen typ. Vad är det nu då igen? Är du typ chillamannen typ, eller? Ja. På stranden. Ja, det är rätt. Chillamannen. Vänta, vad? Vilka har du mer? Så, det här är jättesvårt. Ja, du kan ju säga pass. Är det många kvar? Ja. Är det jättesvårt? Jag kommer aldrig komma på fler. Ja, då får du säga pass. Men va? Okej, pass. Snälla alien här. Säg nu vad jag har missat då. Ja, jag har min egna logga. Han bara sprayar. Nej, det där gillar inte att du har bara din logga. Ja, men han bara sprayar med. Vad fan är med? Chillamannen, han bara sprayar. Och sen har jag faktiskt pump up de biceps. Men den har jag dock tagit bort. Exakt. För att den blev skitdålig. Så att de som har den merchen, de är ju verkligen OGs. Just det, jag är en K-believer också. Just det. Så du missade. Ja, men jag hade inte räknat med pump up de biceps om man hade missat det. Du hade ändå tagit det som godkänt. Men du missade ju 3 crucial. Men du passade ju på den så det är lugnt. Men det var så jäkla svårt. Hur ska jag komma ihåg alla exakt? Detta är då fråga nummer 2 då. Eftersom du passade. Du har bara en passning kvar by the way. Oh my god, ja. Vilken färg har jag på mitt namn i Discord? Rött. Eller vänta, vad menar du med namn? Ja, det jag menar. Vad fall du menar liksom ditt namn? Va? Bra, hur svårt kan frågan vara egentligen? Kan jag få lite sniper, arrows? Det måste vara det röd. Ja, det är rätt. Men det var en kuggis. För ja, det var ingen kuggis. Det var då. Hur svårt kunde det vara? Det var hur lätt som helst. Erik tror att jag lägger kuggfrågor för att jag frågar vilken färg jag hade på namnet i Discord. Namnet, det är en kuggfråga. Ja, men... är att min namnet är rött. Du kan ju mena namnet i din profilbild i disk. Du har 2 av 10 rätt. Så att nu kommer alltså 2/10 av bilden visas. Ja. Okej. Fråga nummer 3 då. Ja. Vad hette min... alltså förr i tiden så hade jag en ödla. Och vad hette den? Nej. Det här kan vi inte köra. Den hette inte den... Du har sagt det här. Jag kommer... alltså, nej. Det vänta, jag hade 3 ödlar, eller 4. Om du säger något av namnen rätt så är det godkänt. Men, alltså, jag... vänta, nej. Vänta lite nu. Jag måste... får jag tänka lite? Ja, du får tänka. Ja, snart har du väntat för länge. Men vad fan hette den då? Ja, men kom igen. Antingen får du chansa, eller så får du passa. Hette den inte så här K-E-B-A-B, typ? Kebabas och så. Hette den inte så? Du får säga ditt slutgiltiga svar och sen säger ni rätt eller fel. Jag vet att det är fel, men jag kommer inte på det rätta svaret, så jag måste säga det. Vad är det då? Kebab? Ja, fast alltså, som det brukar stavas. Kebab i alla fall, säga. Och rätt svar är... den ena hette Godzilla, den andra hette Lincoln och den tredje hette Agda. Och den fjärde hette Kebab! Woo! Det är rätt! Oh, den här ju! Shitla! Du hade rätt! Ja, nice. Okej, så nu har du ju 3 rätt av 10. Ja. Var det någon av er som kunde den eller allihopa? Men det enda jag hade i huvudet var kebab. Jag kommer inte, alltså någon av de andra...
tre kom jag. Men då, jag stavade ju kebab så som jag stavade idag. K-E-E-B-A-B-B. Ja, är du med på nästa då? Ja, visst. Detta är fjärde frågan då. På min och Isabels vloggkanal. Ja. Vems namn är först? Är det Isabel eller är det Emil? Vänta lite nu, måste vänta. Issa. Vloggkanalen. Emil. Nej, det är Emil Isabel. 100%. Alltså det, annars måste ni ändra det. Det låter för jäkligt annars. Rätt svar är Isabel och Emil. Nej. Nej, jag skojar. Jag tänkte väl. Så det, är rätt. Ja. Då ska vi se här. Då har vi en 4/4 av bilden uppe. Ja. Nice. Ska vi gå och döda någon eller? Vi går ju bara runt och campar som några noobs. Det var någon som flög hit också. Det var därför jag sprang hit. Kan vi ta en till fråga i detta gamet eller? Ja, dra en fråga där då. Här uppe kanske. Okej, jag har en annan fråga. Yes, är du med? Ja, jag är med. Fråga nummer 5. Vilken frukt är min favoritfrukt? Favoritfrukt? Ja, eller en frukt som jag typ väldigt ofta pratar om. Ja, du pratar aldrig om någon frukt eller va? Alltså bro. Frukt som jag alltid snackar om och älskar och allt. Senast jag pratade om den frukten, det var idag. Nej. På streamen. Du sa någonting om banan. Eller är det det då? Alltså, du måste ju fuska. Du måste kolla min chatt. Nej. Alla i chatten spammar banan. Nej. Ska jag säga varför jag sa banan? Ja. Jag kommer ihåg att du sa att Isabella och du var i Malmö och åt på någonting. Då kommer jag ihåg att du sa någonting om någon banansås eller något sånt. Ja, det gjorde jag i och för sig. Exakt. Och bara därför jag sa banan. Det var ingenting annat. Är du helt ärlig nu att inte kolla chatten? Nej, jag lovar. Alltså jag sa banan bara på grund av att jag kommer ihåg att du sa någonting om någon banansås nu till Palma. Det var det enda jag hade. Vad tror ni allihopa? Ljuger nu Berik eller inte? Bra. Varför skulle jag? Ja. Annars får vi ju köra en omfrågning. Folk där. Banan är inte frukt. Nej, vad är det då? Ja, men nej, nu ska vi inte vara sådär. Nej, inte banan med frukt. Banan är väl fan inte bär? Vad fan snackar ni om? Banan är väl inte alltid bär? Alltså, käppar ni nu allihopa? Aj! Okej, men Erik, du hade rätt i alla fall. Så 5 frågor är rätt, så halva bilden syns just nu. Ja. Hur känns det? Jag började för all min healing. Nu Erik. Du måste rösta mig nu eller aldrig. Ja, helst aldrig. Eller bär iväg nu då, när han kommer nu. Akta. Erik, du är i vägen. Hej då. Alltså, de sköt igenom ett fönster. Sätt mig här och chilla lite. Ja, halva bilden uppe. Vi tar de andra frågorna nästa game då. Ja, då går jag på toa så länge då. Ja, gör det. Alltså det där måste jag kolla upp om det verkligen... Är det det då? Alltså är det verkligen ett bär? Nu är en game här. Kom då, jag noobs. Har jag ens gjort någon damage på någon detta gamet? Jag känner mig som en jäkla pleb. Aj, jag dog. Bro, jag kommer tillbaka så du dör. Ja, vänta nu. Nu ska Isabel få den här frågan. Vad är en banan? Frukt, eller va? En frukt? Ja. Okej. Okay. Är det fel? Det är tydligen ett bär. Men jag vet inte om det är rätt. Nej, jag måste googla detta. Vad är en banan? Banan är ett bär! What? Hur fan kan det vara ett bär? Hur fan kan banan vara ett bär? Har jag levt i en lögn hela livet? Det är 5 frågor kvar, eller hur många frågor är det kvar? 5 frågor kvar. Var vill du landa då? Vi landar och bara... Ja, vi vill ha lite chill istället så vi kan försöka ställa frågor typ. Skulle aldrig fuska liksom. Det är ju jättekonstigt för jag ska fuska. Alltså jag har en video på min kanal som jag inte har publicerat än. Vet du vad den heter? Den heter Har Nubirik blivit en fuskare i Fortnite? Vänta, vad är det för video? Vänta, vad är det för jäkla video? Vad är ingenting? Vad är det för... Får mig med att jag ska visa den sen. Vänta, vad är det? Va? Nej, vi kan ta det sen. Nu är det många här nu, Berik. Ja, jag landar på en shotgun. Landar på världens smalaste jäkla pinne. Ja. Jag landar på smalaste pinnen. Inte sass, man. Visst. Hej! Vadå sass? De säger att man landar på en smal pinne. Va? Vadå? Det är inget konstigt med det. Nej då. Nu får man inte säga att man landar på smala pinnar. What the hell? Har det blivit av med alla P12 i dagens samhälle? Får ju säga det, men det låter lite konstigt. Va? Jag ska fan börja jobba på Bullybumpa istället för att ha igång min kebab-stream. Gör det. Jag kommer kolla då lätt. Ja, du kollar väl fortfarande på Bullybumpa? Nej, jag vet inte. Jag kommer kolla ifall du är med såklart. Vi sitter med fåfarna hemma och sjunger. Vet ni vad det bästa är? Boom, boom, bully, bully, bumpa. Vem sjunger än så? Ja, du. Aldrig hört den där förut, men visst. Ja, är du redo då på nästa fråga? Ska vi inte döda dem här först, va? Ja, ja. Du verkar ju ha problem i alla fall. Är någon i huset här? Sen är det någon i ryggen som sköt på mig.
Han är uppe här på taket. Är han här nere? Va? Nej. Är det dig? Ja, nej, jag dödade han. Alltså jag har fått en kill i detta gamet. Jag har fått två kills. Så det är alltså jag menar, har jag fått någon kill under all tid vi har kört? Ja, så droppar jag. Nej, nej, det har du inte. Ta ut dem en snäll string sniper. Nej. Där är en snäll. Låt mig få en kill. Nej, jag fick en feting. Här ligger en feting till dig. Nej, folk i rygg, folk i rygg. Ta fetingen. Ja, det kommer, kommer en jäkla tomat här. Ja, man är snäll, men lita aldrig på dem. Nej, jag dö, kommer dö. Här tar de här chips, eller de här plaskorna. Man är cracked. Nej, så mycket hjärtan och skit. Nej, två pet död. Ska vi dra nästa fråga då? Ja, dra den. Okej, fråga nummer 6 då. Du har alla rätt hittills. Du har fortfarande två passningar kvar. Ja, en passning kvar. Men... Har du en passning kvar? Ja, jag passar. Passar på. Han är cracked. Jag bara, fan. Jag dör inte, det är lugnt. Jag kommer hoppa min hammare. Taggad 17. 40, 70. En pleb. Achilles häl. Ja. Alltså du skämtar nu, Berik. Det är kul. Kan jag få ut medkit eller? Okej, fråga nummer 6. Vilket år laddade jag upp min första YouTube-video? Det här är också en kuggfråga. Nej, det är ingen kuggfråga. Menar du exakt den allra första? Allra första. Röda bilen. Ja. Oh, det här vet jag inte. 2000. Jag kan ju säga som så här att du inte var född. Eller vänta, vilket år är du född? Jag är född 2005. Okej, jag kommer inte säga någonting. Det är då YouTube kom. Ja, kan du säga då? Jag vill typ säga 2005... kanske, alltså jag vet inte. Säg vad ditt slutgiltiga svar är. Hej, här är bananerna. Ja, nu får du gissa. How do flopper och all... 2006 då. Det är ditt slutgiltiga. Ja, jag vet inte vad jag ska säga annars. Ja, det är fel. Fel, rätt svar var 2008. Så att det var fråga nummer 6. Du har ett, så en tiondel av bilden kommer inte vara med. Då kan vi sudda ut Elis. Ja, sudda ut Elis. Är du redo för nästa fråga då? Ja. Okej. När jag är på skidsemester. Aha. Vad åker jag då i backen alltså? Snowboard. Det är jätteenkelt. Är ditt rätta svar snowboard? Ja, men det är jätteenkelt. Det är rätt! Hur visste du det då? Hur kunde det vara jätteenkelt med min första video var skitsvårt? Du åker snowboard, det är ju det enklaste. Visst, du hade ju 50-50 eller ja, om man inte åker pulka då. Ja, det är rätt svar i snowboard. Vadå, var det för enkelt? Det var jätteenkelt. Men varför var det så enkelt då? Du vet ju alla. Ja, alla vet väl inte det. Okej, så du har 6 rätt, 1 fel. Ja. Okej, vi är redo för nästa då? Ja. Okej, när jag körde en turnering i Fortnite med en som hette Gaming One. Vad var det han hade problem med att lägga? Det här är jätteenkelt. Ni hade precis kommit ut från Tilted Towers. Ni skulle rotera mot den här macken. Han skulle lägga en launchpad och folk bygger med metalltak över när han lägger den. Så att ni fuckar upp allting. Ja, det är rätt! Han kunde inte lägga en launchpad. Ja. Men hur många frågor är vi uppe i nu då? 8. Aj. Akta. Vad händer? Jag kan ju för fan tills edita. Jag suger ju. Jag hoppar. Bye bye. Hoppar också. Bye bye. Vi drar. Jag hoppar in i busken. Empty crack på en där nere. Ja, jag träffar bananen. Någon skriker. Han är crack längst fram där. Åh, min första kill! Alla är döda. Är du med? Fråga nummer 9 då. Vilket hockeylag håller jag på i NHL? Nej, vänta. Capitals. Det är rätt. Washington Capitals. Fan, det kunde du. Då har vi sett 9 tiondelar av bilden. Och nu ska vi ta den sista avgörande frågan. Jag antar att det är den som täcker ditt face då. Så att nu kan du ju välja att fejla. Är på mig? Ja, vi är mot två snälla stream-snipers nu, Kebbe. Ska vi se om vi tar dem, eller? De kör en vid en nu, här i mitten, här, Kebbe. Ja, men vi behöver mäts då. Ja, fullt allt. Ja, vänta, jag ska hämta mäts. Jag tror ni vinner allihopa. Vilka är det? Snälla bananen och snälla tomaten. Och då kör vi då. 1, 2, 3, go. Och vi är stendöda. Nej då, vi tar dem, de här noobs. Är det din RPG? Ja. 91, taggad. Oj. Det är bara kötta. Bananen är... Vad fan, hon flyr ner. Nej, det var ju du. Alla är cracked. Jag är cracked. Ja, jag är död. Jag är död, Erik. Jag är död, Kevin. Kom igen nu. Jag är visa stendöd. Att du är bättre än de noobsen. Jag är 1 HP. Inget kvar. Inga hammarskott och de är 2 HP. Aj. Nej,
Aj, vi dör av noobsen. Hur dog du, Kempe? Nej, jag vet inte hur jag dog. Vad fan. Men du, Erik, nu är det sista frågan. Det är denna som avgör då om det blir en face reveal eller inte. Och du måste svara inom 5 sekunder. Annars så går det automatiskt till nej. Fem? Oh, jäkla, ja, okej. Du vet att jag har en kanal tillsammans med Isabel som heter Issa och Kebab. Ja, det... Då är frågan så här. På den kanalen, när vi spelar tillsammans, när man ser både Maja och Isabel, på vilken sida sitter jag? Är det höger eller vänster? På Isak, Issa, ja. du är på, du är på vänster blir det. Alltså, inte med namnet, utan bilden. Och rätt svar är vänster! Så, är du redo för face revealen då? Ja, visst. Här har vi den! Hype! Hur känns det då nu, Erik? Ja, det här är jättekonstigt. Det känns bra. Hur känns det själv? Ja, det känns bra. Ja, det är bra det. Ja, så alla ni som ser detta på YouTube, kommentera hype för Noob Erik och har du något sista ord då? Nej. Men se detta på YouTube, dra en fet tumme upp, subscriba, använd kod kebab och ses vi i nästa video. Hallå Erik. Ja, det gör vi. Hej då. Ja, hej då. Nej, fy fan. Ja, det där blir jättecringe.